Och samtidigt som Partille letar en långboll in mot Jansson. Över mot Ziel och så kommer de riktigt till här och där kommer målet också. Och det är Tim Svan som gör matchens första mål. Och de gör det på en mycket fint sätt. Så är det Andersson där som är inne och löser upp den här situationen för hemmalaget. Och mycket fin passning och där har vi 1-1. Ludvig Andersson, serverad av Simon Lindblad. Det gick rätt i den magentaklädda muren. Svan letar över en väldigt öppnande pass. Oj, vad fint spelat! Ström! 2-1 Partille, Erik Ström. Han måste bana sig om de lyckas här nu. Fin passning från Karlsson som försöker kommitta där, men nu blir det en omställning för Partille. Jansson har bollen. Han rundar ju Holmberg. Kyligt mål. Albin Jansson gör 3-1 för Partille. Fin passning från Karlgren där. Karlsson hittar Norrby och det är reducerat. Alexander Norrby. Han behövde lösa den här passningen, vilken han också gjorde på ett fint sätt. Och så är det klämt. Oj, oj, oj! Det där är högklass från Malmö FC. Ekviterat samtidigt som vi har en spelare som försöker vänta ut Arvidsson. Men han hittar ingen lucka där när han försöker skicka mellan benen. Snabbt igång på Malmö. Det är mål! Simon Lindblad! Där gäller det var vaken. Och Lindblad. I slutet på den andra perioden. Men det är ju fortfarande väldigt lång tid kvar av den här perioden. Och mycket kan hända! Och här ser vi precis vad som kan hända. Albin Jansson kvitterar med ett mycket fint skott. Så det får en hit upp och mycket fint spelat! Oj, oj, oj! Vilket vackert mål av Arvidsson. Och Partille återtar ledningen på vackrast möjliga sätt. Ska det hända mer på Partille, då brukar han ha bollen. Jansson här sticker in den, men det är räddning av Holmberg och så är Ström där och gräver ordentligt. Och så är det väldigt... Han letar och letar mot bort ytan, har han blicken, hittar ingenting. Sen Karlsson hittar någonting. Han hittar igenom och där kommer den! Ludvig Andersson, 5-5! Så försöker Andersson skicka iväg den, men får inte någon ordentlig träff på det. Och här kommer Holm då i nästa våg. Jansson över och där är det avgjort! Patrik Malmström blir matchhjälten för Partille.